Sanningen om Mia Skäringers frånvaro, nu avslöjas anledningen bakom. Mia Skäringer och Hampus Nessvold vann pris på Barncancergalan, det svenska humorpriset. Men där och då löst de med sin frånvaro. Nu berättar de vad som var anledningen till det. Barncancergalan, det svenska humorpriset, är en direktsänd tv-gala som går av stapeln en gång om året. Syftet med galan är att hylla de som underhåller svenska folket samt att samla in månadsgivare till Barncancerfonden. Att man kombinerar humor med cancer är något som ofta väcker frågetecken hos svenska folket. Men förklaringen är enkel, det är ju i tunga tider som skrattet behövs som mest. Galan resulterade i att över 6 000 nya barnsupportrar värvades och hela 53 miljoner kronor gick till Barncancerfondens livsviktiga arbete för att fler barn ska överleva och leva ett gott liv. Mia Skäringer och Hampus Nessvold vann pris på Barncancergalan. På galan får vi ta del av familjers sorg och barn som kämpar mot cancer, men det delas också ut priser till komiker som förgyllt deras vardag under året som gått. Bland pristagarna hittar vi bland annat namn som Eva Rydberg, Edvin Törnblom och Johanna Nordström. Priset för årets humorpodd gick till podden Skäringer och Nessvold, som drivs av Mia Skäringer och Hampus Nessvold. Duon kunde däremot inte vara på plats under galan i Stockholm och istället hade de spelat in en videohälsning där de tackade för priset. Sanningen bakom Mia Skäringers frånvaro, därför tog hon inte emot priset. Men varför de inte kunde vara på plats på Berns framgick aldrig. Nu berättar de vad det egentligen berodde på. Ja, vad var anledningen? Att vi repeterar, förklarar Hampus i ett klipp på Instagram. Ja, vi har gått in light i den dimman nu. För vi vill leverera bra, fyller Mia i. Men tack så mycket för att ni har röstat. Det är ju vårt pris tillsammans, allihop, fortsätter Hampus. Vi måste ju säga något ännu mer från hjärtat, konstaterar Mia. Jag skulle också säga, bli barnsupporter, säger Hampus och Mia håller med. Ja, det var ju det absolut finaste med hela galan.